Ni vet när man är lillebror och en storebror säger något, då lyssnar man. För att det är ens bror, förebild. Valle, jag älskar dig med hela mitt hjärta, men när vi växte upp, du var dum i huvudet. Det var en gång, vi hade flyttat hem från, vi bodde i Farsta. Han var ute och festa, han var 18, jag var 16. Mina cigaretter var slut i mitten av natten, allt i Farsta stängt. Jag mässade honom. Jag var bror, kan du köpa med dig cig hem? Han var bror, jag kommer sova borta. Ta bilen. Han är min bror. Om han säger ta bilen, ta bilen. Jag går ner till bilen. Då har han parkerat som en jävla svart taxi. Med så en millimeter på varje sida. Två andra bilar. Jag står där. Jag bara, abo. Jag visste inte man kunde åka så här. Hur har han gjort det? Men jag sätter mig i bilen. Och försöker ta mig ut. I 45 minuter. Jag misshandlar båda bilarna på varje sida. Så tach. Tach. Och efter 45 minuter så kommer jag ut. Och så kör jag. Och här är jag så fokuserad på att inte dö. Så jag åker fel. Och istället för att åka till macken för att köpa sig. Så hamnar jag i Farsta centrum. Och ni måste få en tydlig bild här. Jag åker i en Opel Astra från 93 med trasig baklykta. Det ser väldigt suspekt ut. Klockan 2 på natten. I Farsta, där står det en polisbil. Jag ser polisbilen. Jag bara, fuck, jag måste åka bakåt. Jag måste baklänges. Backa heter det för helvete. Och jag har sett min farsa när han backade när jag var liten. Han gjorde alltid så här. Ni vet som med handen. Så. Jag bara, ja, det här, jag ska göra det här. Så jag kollar på den här växelspaken. Jag bara, okej, okay, R, det måste vara race. Vart är B? Så polisen tar mig. Två jättetrevliga poliser tar mig. Så, hur var det här då? Och jag tänker, jag är hal som en ål. Nu blåser jag polisen. Så jag ger min brorsas uppgifter. Ena polisen går iväg, den andra står kvar. Och jag och han vill bli kompisar. Jag är väldigt bra med människor. Jag är som en kameleon. Sätt mig var som helst, jag anpassar mig. Jag och han vill bli kompisar. Jag frågar om hur är det att vara polis? Han bara, men det är roligt, men det är många som ljuger. Han var så jävla trevlig också, han var från Dalarna. Han pratade så här. Och så sa han det till mig. Så han bara, fan Anders, vi stannar ungdomar här i förorten hela kvällarna. Och alla bara ljuger. Så det är kul med en fin kille som dig som talar sanning. Jag sneglar bak och då ser den andra polisen med så en liten laptop och mitt passfoto och min brorsas passfoto. Och återigen, det skiljer 2 år mellan oss. Han är så tvättbräda, jag är väl lite mer så tvättstuga. Man ser liksom vem som är vem. Så polisen går iväg, så kommer han tillbaka. Nu är han inte min kompis från Dalarna längre. Han bara, du ska med till stationen, du. Jag bara, varför det? Är du misstänkt? För vadå? Ja, du har ätit upp din brorsa. Fick jag böter.